Välkommen till dag 1 i denna 7 dagar yoga för nybörjare. Alla är självklart välkomna, men det riktar sig främst till de som inte har yogat innan eller kanske bara testat yoga en eller två gånger. Jag tänkte att vi skulle börja och prata lite om yogan. Yoga betyder olika för alla. Vissa använder den bara som en träningsform och vissa har hittat den i samband kanske med att de har gått igenom en svår tid i deras liv och att de känner att de har fått en plats att andas och bara ta det lugnt. Vissa kanske tycker att det är både och. Det finns också många olika typer av yoga. Vissa kanske går lite snabbare, kanske ett power yoga flow eller stanga. Vissa, till exempel medicinsk yoga eller yin yoga, är mer lugna pass som mer fokuserar på att koppla av. I dessa videos så kommer vi främst gå igenom hatha yogan, den vanligaste typen som man hittar där ute när man söker sig igenom yoga, i alla fall på nätet som jag har gjort. Det som är viktigt med yoga, det är att man inte ska försöka titta på vad andra gör, utan du ska gå till dig själv och vad du själv klarar av. Försök inte att ta dig in i positioner som inte känns bra i din kropp, utan lyssna alltid på vad din kropp säger. Vissa människor är mer flexibla än andra. Vissa kanske har det redan från att de är barn. Andra kanske har tränat sig till det. Det gör ingenting ifall du är flexibel eller inte. Alla kan börja med yoga. Gör helt enkelt efter det som känns bäst i din kropp och försök inte att trycka dig in i positioner som du inte känner att du klarar av. Detta kan göra att du skadar dig och de skadorna kan längre fram göra att det blir svårare att utvecklas för dig inom yogan. Vi har alla olika mål med att börja yoga. Är det för dig att hitta ett lugn? Kanske testa en ny träningsform? Eller att du bara är lite nyfiken på den rent allmänt? Det kan även vara flera av de här grejerna som du känner är viktiga för dig. Allting är okej. En sak som också är väldigt viktig inom yoga är andningen. Det är en av grunderna inom yoga. Försök alltid att synkronisera din andning efter dina rörelser. Jag kanske säger andas in, andas ut vid olika tillfällen. Men försök att lyssna på din kropp. Krävs det ett extra andetag så välj det före det jag säger. Försök att själv hitta andningen i rörelsen. Detta kanske är svårt till en början. Men ju mer du utvecklas inom yogan så kommer det vara enklare. I början så kanske du bara fokuserar på att försöka ta dig från en position till den andra och lära sig vilka de olika positionerna är. Det finns väldigt många olika positioner inom yogan och det är svårt att lära sig alla. Även inom olika typer av yoga så används olika positioner. Det kommer ta lång tid och förmodligen kommer du inte lära dig namnen på alla. Men det finns vissa som är vanligare än andra. Och vi ska försöka gå igenom några av dem i den här kursen. Det är viktigt att veta att alla kan göra yoga. Det spelar ingen roll hur du ser ut, hur din kropp är byggd, om du är större eller mindre, längre eller kortare. Alla kan yoga. Försök att bara modifiera. Och jag kommer att försöka säga till vid varje position hur du kan modifiera den. Om du vill ha det lite svårare eller om du vill ha det lite enklare.
Vi börjar med att sätta oss ner på vår yogamatta. Ha korslagda ben i skräddarens position. Sätt dig på knä eller hur du vill sitta. Vårt första steg är att börja hitta andningen. Börja nu med att lägga händerna på magen och hitta andningen. Känn hur andningen åker in och ut. Försök att göra lite längre andetag. Andas in. Pausa. Andas ut. När du känner att du har hittat andningen så kan du komma till alla fyra i bordets position. Händerna ska vara under axlarna, axelbrett isär, knäna under höften, benen rakt bakåt. Försök att tänka på att ha en rak rygg så att du inte rundar eller svankar ryggen. Du kan ha blicken i golvet eller lite snett neråt. Tryck ifrån lite med händerna. Känn att du har en stark hållning. Andas. Vi ska nu gå över till katten och kon, där vi sträcker ut hela ryggen. Andas in. Svanka med ryggen. För blicken uppåt och framåt i rummet. Försök att få rumpan upp i vädret. Och tryck ifrån med händerna. Känn rundningen. Andas ut. Vi ska nu in i katten. Runda nu ryggen. För blicken neråt. Mellan benen. Tänk att ryggraden ska upp mot taket. Och sträck ut. Raka armar. Känn hur era ryggen stretchar. Och försök att trycka upp ryggen mot taket. Andas in. Tillbaka till kon. Och svanka. För blicken uppåt och framåt i rummet. Känn hur ryggen stretchar ut. Andas ut. Runda ryggen för katten. Tänk att ryggraden ska upp mot taket. För blicken emellan benen. Låt huvudet hänga. Tryck ifrån lite med armarna. Och känn hur du stretchar ut. Vi kör en gång till. Andas in. Svanka. För kon. Blicken framåt. Rumpan upp mot taket. Sträck på dig. Andas ut.
runda ryggen för katten. Tänk dig som att du är en arg katt som reser ragg. Hela ryggraden upp mot taket, förblicken emellan benen. Tänk på att ha raka armar. Andas. Kom tillbaka till en neutral ryggrad i bordets position. Du kan skaka ut kroppen lite. Och jag tänkte att vi skulle upp i nedåtgående hund. Stoppa under tårna. Och tryck upp rumpan mot vädret. Tryck ifrån med armarna i golvet. Tänk på att ha en rak rygg. Armarna ska vara axelbrett isär fortfarande. Och benen höftbrett isär. Du kan antingen ha böjda eller raka ben. Men ryggen ska vara rak. Testa att gå fram lite med händerna eller fötterna. Och se vad som känns bäst för dig. Tryck ifrån med händerna. Blicken i mellanbenen. Slappna av i nacken. Hälarna kan antingen vara i mattan eller en bit upp. Försök att hitta en stark position. Detta är en viloposition inom yogan. Men den är väldigt jobbig till en början innan man har börjat fått upp styrkan. Försök att andas några andetag i denna positionen. Om det blir för jobbigt så kan du stoppa ner knäna och vila. Tänk på att hålla ryggen rak. Om du inte klarar av det med raka ben så böj benen. Andas. Andas ut. Stoppa ner knäna i mattan. Och börja lägga dig ner på mage. Vi ska sträcka ut bröstet i sfinxens position. Lägg benen rakt bakåt. Lägg undersidan utav armarna i mattan. Armbågarna ska vara under axlarna. Och för blicken rakt framåt mot rummet. Försök trycka undersidan av armarna i mattan. Så att din rygg blir som en båge bakåt. Känn hur bröstkorg och ryggen stretchar. Och försök att bara vila här. Andas in och ut genom näsan. Tänk på andningen. Vi ska nu till vår sista position för idag. En viloposition. Barnets position. Börja nu böja benen och lägg dig bakåt med rumpan mot hälarna, benen tätt ihop i barnets position. Sträck ut armarna rakt framåt. Pannan ska ner i mattan. Andas och slappna av. Om du vill så kan du även dra isär knäna och lägga dig i bredbenta barnets position. Magen emellan benen. Samma sak där, armarna framåt. Och känn hur det stretchar mer i benen och i höfterna. I den här positionen
så har vi då magen emellan knäna istället för på knäna. Andas och vila. Känn hur andningen höjer och sänker din kropp. Och när du känner dig redo, börja ta dig upp till sittande igen. Korslagda ben i skräddarens position, på knä eller hur du tycker känns bekvämast. Försök att göra det långsamt med en känsla av lugn i kroppen. Andas. Och känn hur andetagen åker in och ut. Andas in. För upp händerna. Och låt dem mötas ovanför huvudet i en uppåtriktad hälsning. Andas ut. För händerna till pannan. Försök att bara tänka lätta, ljusa och kärleksfulla tankar. För nu händerna till hjärtat. Försök att bara känna lätta, ljusa och kärleksfulla känslor. Och för sedan händerna mot munnen. Försök att endast tala lätta, ljusa och kärleksfulla ord. Buga dig nu sakta framåt. Namaste. Bra jobbat. Du har klarat av första dagen i detta nybörjarpass. Jag hoppas att du tyckte det var skönt. Och att du känner dig avslappnad. Eller att du har fått ut något av det här passet i alla fall. Det är ett väldigt kort pass. Men jag tänkte att vi börjar lite lugnt. Och jag hoppas att efter de här 7 dagarna att du känner att du vågar ge dig in i något annat yogapass som kanske känns lite svårare och som du inte vågade från första början. Jag hoppas att de här 7 dagarna kan lägga en grund för dig. Att du hittar någonting inom dig som gör att du vill yoga. Jag är jätteglad för att du ville vara med på det här passet. Och jag hoppas att du vill vara med imorgon också. Om du gillade det här passet, lämna gärna en tumme upp och en kommentar. Om du inte gillade det, lämna en tumme ner. Skriv gärna då också varför du inte gillade det. Namaste. Och tack för att du ville yoga med mig.